Ja, idag ska jag springa mitt 10:e maraton. Det ska bli toppen. Det ska bli roligt att kunna klara av det här loppet som är en milstolpe. Bild, men jag kommer inte ihåg något, för jag är medvetslös. Jag har ingen aning alls vad som har hänt. När jag ser på henne så känner jag att det känns konstigt att jag lever. Faktiskt, och att jag kan springa.